Hallå alla trelleborgare! Ni tror att vi ska glömma vecka 53 tömma. Men ack, där fick ni tji, för det gör inte vi. Till alla er, från alla oss, har vi bestämt att som bonus ge er tömning av K1 och restkärl. Men glöm inte att julpappret ska läggas i restfacket. Ha en riktigt god jul och gott nytt år. Vi ses vecka 53.